Um, jo, välkommen tillbaka. <laughs> det är jag som heter Nick Agrian. Eh, jag ska gå igenom eh, ja, ungefär likadana som vi, vi har gjort, men den som vi har gjort hittills är eh, två obekanta, men den här är kundsystemet obekanta. Ja, X, Y, Z eller ABC. Eh, ja, det kan man eh, Kan man använda allting grafiskt? Eh, kanske inte grafisk därför att du måste ha tre eh, tre koordinatsystem, nej. Eh, men eh, mer än min räknare går det inte. Men eh, substitution och additionsmetoden, eh, det är de som mest och hoppas att ni ser redan när kan man använda, använda eh, substitution och när kan man använda additionsmetoden. Då. Det är det den som jag skulle hoppas att jag kommer att förmedla i den här, i den här genomgången. I okay. er bok så har ni den här. Eh, Lösekundssystemet. Om, om man tittar på dom så den här i... Jag skulle tipsa den här i... där. Jag skulle tipsa att ni ska kolla på dom såna som man, ni kan eliminera direkt. Egentligen så gör så här. Tre obekanta gör ni till två obekanta och, och sen är det bara en bekant. Alltså två variabler, tre variabler och sen gör ni till två variabler och sen bara en variabel ni ska ta hand om. Och Det är jätteviktigt att ni ska eliminera dem. Okej, okay, om vi ska använda ett och två nu då. Ett och två. Så har vi 2 x plus två y plus 3z är lika med 11. Så har vi 3x minus 2y plus z är lika med 0. Om jag adderar dem, den här blir 0, så har jag 5x plus 4z är lika med 11. Så har jag en ny som är ny, ny ekonsystem som har två bekanta och bekanta, 5x plus 4z är lika med 11. Om jag kan göra en gång till, till exempel eh, den här då, 2 och 3. så att jag kan få bort även dem. Så om jag har här då... Det var min dotter som ringde. Eh, Okej, okay. så skriver jag 2 då, så använder vi två och 3. Så tar jag 3x minus 2i plus z, eller med 0. Sen har vi x. Och där, och där har vi med 4i. Plus 2 z, eller lika med 9. Jag vill bli av med 4 av äh, med i, sa jag gör. Så jag kan multiplicera den här med eh, negativ... Nej, med två, inte, inte negativ. Så att... Jag går tillbaka på min penna. Så att jag har... Om jag adderar den här nu då, så har jag fyra x. Det blir noll. Den här blir två så har jag fyra z. Fyra z, jag kanske kan ta bort den här. Jag okay. eh, lika med... Den är noll fortfarande och då har vi nio. Så har jag här nu fyra x eh, plus 4Z. Nej, det var fel. Okej, okay, jag berättar. Jag är lika med 9. Det kan inte vara därför 2 gånger 3 är 6 plus 1. 7 ska det vara. Den här är 7. 7. Så den här är 7 också. Nu har vi två. Så om jag, jag multiplicerar igen den här med negativ 1 så får jag 2z, två 2z två och blir det 4z. Så får jag... Så eliminerar jag den här istället. Den här blir negativ, så 5 minus... Kanske jag kan skriva på det här sättet. Kanske jag, jag, jag gör så här: 5z. 5x plus 4z är lika med 11. Och sen negativ 7x minus 4z är lika med negativ 9. Då är den eliminerad, så har jag bara negativ 2x att ta hand om, är lika med 2. Dividerar med, med 2, dividerar med, med 2, så har jag x är lika med... Negativ um, 2, negativ 2, negativ 2, negativ 1. Då har jag x redan, så skriv, om jag kan kanske skriva på annan penna här, för min lösning här nu då, vi har x i z, x här vet vi redan, negativ 1. Eh, om jag döper den här till 3 och den här till 4, Nej, 4. om jag per den till fyra och fem. Nu ska jag använda 4 nu då. Fyra. Så. Och vi har fem. multiplicerat x är negativ ett plus fyra z är lika med elva. Så var det. Och jag har negativ 5 plus 4z är lika med 11. Så har vi plus 5 där plus 5 där så har vi 4z är lika med 16. Dividerar vi med 4, dividerar vi med 4 så har vi z är lika med 4 fyra. Ska ändra penna så att ni... Okej, okay. ska vi använda trean nu? Eller, det enklaste är eh, tvåan. Vi vet redan vad det är x, vad det är z, det är bara y som... Vi... Nej, det är inte tvåan som är enklaste. Då får jag negativ. Vi säger att vi använder ettan. Därför att det är inte negativt. Då så, så har vi 2x som är negativt 1 plus 2i. Och där har vi med 3 multiplicerat med 4 är lika med 11. Den här är negativt 2. Och där har vi 2i. Och sen den här är 12 eller är med 11. Då har vi 2i och adderar med 10, negativ 2 och 12 och positiv 12 är ett positivt 10, lika med 11. Så har vi minus 10 där, minus 10 där. Den är 0, 2y är lika med 1. Dividerar med 2, dividerar med 2. Så y är lika med en halv. Här är en halv. Som ni har uh, sett kanske så för att eliminera uh, additionsmetoden har jag använt då. För mig personligen är det mycket, mycket enklare att, uh, att eliminera en så att det blir två och det bestämmer jag sen om jag kan använda substitutionsmetoden men för min del är det på något sätt uh, mycket, mycket lättare med uh, additionsmetoden så länge de inte är så, så stora tal. Om det är stora tal så det är ingen betydelse vilken kan ni använda. Men äh, det är sådana fingertoppskänsla, säger man, vad ska ni använda? Och det är jätteviktigt att ni måste studera er äh, uppgift naturligtvis och titta alla detaljer och sen kan ni bestämma, inte bara att <håg> direkt sådär. Så gör mina elever, jag ser de en uppgift och då löser de direkt. Ni, du ska lära dig att, att backa lite, titta igenom uppgiften och sen studera den innan du börjar lösa. Det är jätteviktigt. Därför att om du, det blir, om du löser den och sen det blir fel och så går du tillbaka din hjärna krånglar till ännu mer. Så, ja. Lycka till! Just det, ja, den här genomgången också har någonting att göra med matte 2 bc cvux. Ni har kapitel 5 som ni om, därför att jag tror om ni ska läsa eh, 3b eller 3c eller högskole sjukskola sen, eh, studier sen så kanske ni måste kunna Des, detta också, därför de har lagt den i Kapitel 5.